Välkommen till TAM musikklasser för dig som älskar att sjunga. Om du älskar att sjunga och du älskar att sjunga tillsammans med andra eller du älskar musik överhuvudtaget, då är det här du ska vara. Vi gör så mycket tillsammans. Vi går ju i samma klass och vi liksom har konsert tillsammans. Vi gör roliga saker med varandra liksom. På musiklektion brukar vi först sjunga upp, göra lite röstövningar. Vi har också musikteori, så då lär vi oss om hur man läser noter. Vi har musik varje dag på schemat. Så här fokuserar vi ju på att sjunga i kör. Det kommer elever från olika håll och kanter och har olika intressen förutom musiken. Det är ganska blandade personligheter skulle jag säga i en musikklass. Och det som är lite häftigt är att man verkligen kan få vara den man är. Man får väldigt bra sammanhållning i klassen och man blir väldigt tight som klass. Och min upplevelse är att den här gemensamma plattformen gör att eleverna har en respekt för varandras olikheter i större utsträckning än vad man kanske skulle ha utan den här gemensamma plattformen. Har man någon känsla i kroppen, man kan bara sjunga ut det genom musik och jag tycker det är bara skönt att blanda allas röster. Alltså det är bara jättehärligt att sjunga. Är man intresserad av musik och sång, då tycker jag absolut att man ska ta chansen att söka till musikklass.